Arsenal som såg ut att ha en åttondelsfinal i hamn efter tre raka segrar. Nu har man förlorat två matcher och jag tror att man kan få problem i den sista matchen mot Tabelljum och Partizan. Men det borde vara ganska mycket nerver nu i Arsenal i Arsenal. Tack så mycket Rickard Henriksson. I tennisens ATP-slutspel vann Robin Söderling nyss mot spanjoren David Ferrer i två raka set. 7-5, 7-5. I studion nu Susanna.